Tjena, tjena igen guys, välkommen tillbaka till min YouTube-kanal. En liten så här jobbig video kan jag säga. Nu på sistone har det varit mycket regn och allt och sånt. Ja. Och på sistone, som jag inte har egentligen, jag har fått så här typ, nu är det inte på riktigt guys. Alltså när det är så här konstigt väder, då känner man ofta förkyld utan att vara det. Ja. Jag får ofta så här förkylningskänsla i kroppen när det är så här konstigt och asregnigt väder. Och jag och pappa ska snart gå och handla. Jag är inte förkyld. Det är bara jag får alltid den känslan när det är konstigt väder. Hur trött jag är på regn från skala 1 till 10 av 10. Astrött på regn. Nu vill jag sol och värme. Eller mer höstkänsla. Nu tycker jag det är lite för konstig höst. Lite överdrivet höst redan i augusti. Alltså det är augusti nu för mig. Ja, men nu uppe nu i september. Då tänkte jag säkert, jo men det är normalt. Nej, det är inte normalt, för det här är augusti nu. Ja. Alltså jag är så trött på regnet. Ja. Så är det. Ja, nu får vi hoppas på att det blir sol och fint. Ja. Hur trött är ni på regnet från skala 1 till 10? Kommentera det. Så hörs vi nästa video. Gilla, kommentera, prenumerera, sätt på ringklockan och dela. Så hörs vi nästa video. Kommentera om ni känner förkylning, känns det i sånt här konstigt väder. Så hörs vi nästa. Hej då.